Som ni vet, jag har inte käkat mjukglass sen jag gjorde den här operationen. Och jag är torsk på mjukglass. Nu har jag köpt mjukglass med mandelkross som är min favorite. Får vi se då vad som händer och sker. Oh my god, vad gott. Oh my god, vad gott. Alltså. Magnus är så gott. Oh my god, jag är så lycklig. Nadine, har du tappat någonting där du stod? Ja. Nyss. Det var någon som plockade upp något bakom dig. Jag bara tänkte. Är du lycklig nu? Ja, jag kan smaka. Gott, då. Jag skulle ha en soppa för mig själv. Ja, men jag måste passa att bli snunda ju på måndag också. För Rika kommer ju med tåget. Alltså, det är så gott. Lägg 16. Men får vi se. Det är fortfarande lika gott, men nu är jag nöjd. Nu får du resten. Tack då. Och om det är så att jag får någon dump eller börjar känna någonting så kommer jag att säga till.